Ihr mein Bruder, süßer Tesser und Pöger, den Gleidier präsentieren für ein Äpfelknicker, ja! Grännerna hackar hela påstår att det känt man har sett en tel. Jag vill ju vända, måste göra något och komma sen. Far han är proletär och jobbar sen men har inte råd med käk så. Klart jag har mina skäl och för övrigt är ju grannen vill du väl. Jag måste springa nu, för om hällen hinner uppe får det nog ett tråkigt slut. Men jag kan inte tvinga nu, för om morsan kommer på mig blir det utegångsförbud. Hon är missionär och säger att jag missar den himla värld som prosten lovar förtjänst på söndagsbönen men jag var inte där och att jag skapar besvär i grannskapet för maten är inte här så. Var är Jesus när vi behöver hjälpen att betala i affären så. Jag kommer som en tjuv om natten till storgodsen och ägorna på landet. Disponenterna sitter på punschfördelen men märker ingenting för den starka brännen fyller upp åtminstone kappsäcken med äpplen. Att sälja ner på marknaden och stoppa varenda öre i madrassen i hopp om att jag slipper betala skatten en gång. Jag måste springa nu, för om länsman hinner fatt nu får jag sitta inne nu. Men jag kan inte svara nu, men jag kan ringa nästa vecka, då har jag kanske sluppit ut. Skatt måste jaga mig, jag deklarerar fel från en liten grej. Tänker ge mig någon ny blankett att fylla i, men det kan inte vara rätt då. Direktörerna letar fett och tjänar mer i lön än min hela släkt. Så någonting måste vara snett, jag måste tjäna äpplen för att hålla mig mätt igår. Jag måste springa nu, för om vännen hinner upp mig får det nog ett tråkigt slut. Men jag kan inte tveka nu, för om morsan kommer på mig blir det utegångsförbud. Jag vill ju göra rätt men länsman jagar mig med batong och häst. Säg mig är det bättre att råna folk med banker och höga räntor. Vad händer härnäst och blir det rättegång eller efterfest? Jag hoppas vi släpper åklagaren yrka på fängelse så. Kan du säga mig vad som händer när bankfack och kontanter byter händer? Storfinanserna flyger mellan länder medan de åker först för knyta äpplen på flygplatsen när pamparna anländer. I höga hattar och guldtänder med kapital investerat i röstlängder för att ha fortsatt makt över fattig dräng. Detta är den officiella breaket mina damer och herrar bröder. Och detta är ögonblicket för er att lyfta fram er.